Här har det hänt grejer. Här har väggen rasat lite nu. Det här var ju inte så bra. Här då är det väl värst. Du stack hela väggen precis här. Vad fan gör vi? Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Nej men alltså, ser ni? Man ser inte ens berget. Det är så maxat grått. Här, att när du skär ostronet och du sticker in kniven, ibland så slinter man och då är det skönt att ha en handduk som tar emot så man slipper sätta kniven i handen. Ja, så nu skar jag av muskeln så nu släppte den höll emot. Så. Och den där kissade du. Nej, men de kommer från havet. Men hur ska de bajsa? Sitter de med eget bajs? Nej, de puttar den ut ur skalet antar jag. Lola, nu är det din tur. Du tar den och så häller in den i munnen. Hela. In med den. In med själva ostronet, gumman. Det smakar citron, va? Och lite hav. Men det där är nog bajset. Nej, det är ju kroppen på den här stackaren. Skål. Skål familjen. Skål på er. Skål. Inte så gott. Äppelmust. I södra Frankrike, där vi har köpt vårt hus, där regnar ungefär 70-80 cm vatten per år. Och det kanske inte är jättemycket, men vi har 300 soldagar om året, vilket betyder att allt det regnet ska ner under 60 dagar. Det betyder att när det regnar, då regnar det rejält. Nu kom till slut regnet som alla varnade för i alla veckor. Nu har det regnat ordentligt så nu får vi se hur det går med huset. Vi har inte varit inne sedan det började regna. Här har det hänt grejer. Här har väggen rasat lite nu. Det här var ju inte så bra. Ska vi se, det är det här valvet här. Det bär ju bergis hela den här väggen. Det är försvagat i och med att vi har tagit bort den dåliga putsen som satt på utsidan där. Så nu lär vi väl rappa på och fixa ihop det här. Här ser vi, här läcker in vatten. Det är ju rejält blött här faktiskt. Här är det fuktigt och blött. Här är det lite blött. Och någon slags påväxt också faktiskt. Någon mögel eller någonting här. Och det är faktiskt dyngsurt här. Och där träet i mörket. Tänk vad ett regnväder kan avslöja. Det ser misstänkt fuktigt ut här. Och här uppe så ser man ju faktiskt att det... Där är det blött. Ja, men vi visste ju att taket regnar, alltså att det regnar in. Så det var väl egentligen inga konstigheter. Blött är det. Tur att det inte är ett trähus. Och sen så har vi terrassen. Tänker man ju att här då är det väl värst. Men det är det inte faktiskt. Där uppe ser man tydligt att det är blött. Hela den här stocken är också påverkad. Men den är ju inte mörken mer än lite grann på utsidan. Någon millimeter. Jag ser verkligen fram emot att byta det här taket. När vi har ett helt tak på det här huset, det kommer kännas så skönt. Nu har vi fått kvitto på hur illa det är med taket. Vi visste ju det. Vi har ju sett ut genom taket så att det var ju ingen överraskning. Vi är på väg för att köpa julgran. I Sverige då skjuter... Okej, jag måste ta det från början. Vår tradition att hämta julgran. Vi jägare. Vi skjuter ju vår gran. Alltså vi går ut i skogen och skjuter ner en gran. Och så tar vi med den hem. Det är vår tradition. Så vi köper en gran. Vi ska åka till en stor bygghandel. Det är knappast den här vägen som går till bygghandeln. Nej. Men den här förbannade GPSen. Titta på Det de är andra. där vi vill köra. Inte här. Ja.
Det finns inga naturliga granar här så vi åker vidare. Ja. Så det verkar ju svårt att hitta en julgran då. Men nu är vi vid Jardiland och här finns det bevis för att folk har hittat julgranar. Hittar du någon julgran? Jag ser ingen julgran. Vi måste hitta en julgran. Men herregud vad söta. Jag dör. Alltså. Herregud. Hur gick det med julgranarna då? Någon sån här. Vilken är finast? Är inte den här ganska bra? 1000 spänn för en julgran. Det kostar den väl i Sverige också? 300 tror jag, 250 kanske. Ja men det finns inga granar i det här. Nej, jag vet. Vad kostar en plastgran då? Ja, men vi måste köpa en sån här gran. Vi kan inte köpa någon annan. Alltså det kommer inte in en plastgran i vårt hem. Menar du allvar att du inte tänker köpa den här? Ja, då ska jag ha den där stora där. Får du välja. Ja, okej. De blir bara dyrare och dyrare ju längre jag väntar känner jag. Vi måste ha någonting i toppen bara, för det har vi inte. Ja. Nej, men den här ska vi ha. Har vi någonting i bilen man kan knyta med? Det finns lösningar på alla problem. I det här fallet var det 2 hundkoppel. Och 2 ordentliga takräcken, alltså riktiga takräcken. Så mycket vatten har vi inte sett här. Många av byarna runt Béziers ligger just nu under vatten. Det är jättestora översvämningar. Men vi har klarat oss bra här i våran by. Hur härligt är inte det här? Nu i december har vi alltså mogna apelsiner på träden där vi bor. Vi fick ett jättebra tips om att åka till Béziers för att se julparaden och det var verkligen värt det. Vad ska vi titta på nu? Julparaden. Är du beredd nu då? Nu börjar det snart, gumman. Men alltså ostron. Delicate food, good cheese everywhere. Oysters on ice. Det är ostron som de har gratinerat, så som du vill ha ostronen. Och kolla snäckorna där borta. Just one more bite. Mon Dieu, seafood vient bien bon tonight. Round we go. Marche, marche, we want it all. Little wine. Ja. Fin den är. Det tror jag också att det kommer att bli. Men blir den noga? Hårt. Når du? Bra! Det står från pappa och Elinora. Sen är Vad står det här då? till mamma från pappa och Elinora. Och jag har pyntat. Nej men. Jag har fått akvarellfärger. Lägg den där.
behöver du inte det. Är du säker på det? Några. Pappa, här är ditt paket. Vilken fotopaket. Pappa, öppna. Det är fullt med. Det är den bästa paketen du vet. Är det här från dig, mamma? Ja, Nej, men det är en necessär! som du önskar dig. Precis som jag önskar mig. Då. Ja, pyjamasbyxor. Alltså, du tvingar på mig nya pyjamasbyxor hela tiden. Okej, det är julafton nu. Vi sitter mitt i julstöket och jag tror att vi har fått en julklapp. Som precis kom på mejlen. Ja. Så här står det. Hej! Du har begärt en åtkomstbricka till avfallscentralen. Vi kan med glädje meddela att din ansökan är komplett. Din bricka har just skickats till dig. Du kommer få den inom kort i din postadress med vänliga hälsningar. Sigtom! Woho! Julafton! Ja, på julafton! Det var väl ändå en av de bästa julklapparna vi kunde få. Varför börjar jag typ gråta? Ja, men det säger ganska mycket om uppförsbacken i byråkratin i det här landet, eller hur? my God. Om man börjar liksom gråta över att få en sopbricka. Då betyder det att vi kan alltså nu åka själva till deschetteriet och slänga skräp. Det här är en stor dag för oss. Det är inte bara till julafton, men vi kan även slänga sopor. First Christmas here. Är det 2 paket? Naturen i Sverige och Frankrike skiljer sig inte supermycket åt, men det finns någonting här som man ska akta sig för som heter processionsspinnare. De bygger små bollar av någon slags väv i träden och i dem lägger de sina ägg, och när larverna sedan ramlar ur, då går de i långa led på marken tillsammans. Och kommer man för nära så kan de skjuta hår på en som man får brännskador av. Speciellt hundar är väldigt drabbade. Det här hade vi inte en aning om. Mamma säger att man kanske kan vaska guld här. Det är nog inte omöjligt. Alltså det är alltså klart och fint vatten. Ser det. Nu är vi på väg till Annika och Erik. Och vi har fått en jättefin present av Erik. Ja, finare presenter så här kan man inte få. Vi har fått en betongblandare. När vi började leta hus här nere i mars 2025 så kände vi ingen. Hej Erik! Hur är läget? Men vi har ganska snabbt lärt känna många som har varit väldigt hjälpsamma och stöttande i det här med huset. Bland dem finns Annika och Erik. Nu ska vi få en betongblandare av dem. Men Annika har också hjälpt oss en massa när det kommer till just husköpet eftersom hon är mäklare och har varit till stor hjälp och gett många bra råd. Nej, okej. Det är för varmt med jacka. Här har vi lättbetongblocken. Ja, det här är det jag vill bygga vårt kök av. Ja, och det är väl det här måttet man använder, va? Så ställer man upp dem Ja. och så bygger man stommarna av det. Exakt. De är 62,5 cm gånger 50. Men sådär, Ja. 2 sådana blir 1 meter. Och sen så är de här 62 cm djupa, så det är lagom stomme. Och de kostar 50 spänn styck, ungefär. 55 Alltså det är styck. billigare att bygga ett sånt där snyggt kök. Ja, så det är 100 spänn per stomme i Ja. praktiken då, jämfört med en Ikea-stomme. Ja, Och det blir snyggare. exakt. Ja. Jag säger det, det här kommer bli så bra. Där är den här gamla stilen. Ja, takplattorna. Ja. Men är de så här stora alltså? Ja, 1,60 långa. De där är nog 2 meter tror jag. 2,20 till och med. De är tunga som satan. Hörru. Ja, det är de. Man kan de väga 10 kilo, 12 kilo styck eller någonting. Du ska upp 3 våningar. Och sen lägger man då en sån här gamla. Då tar man en Exakt. sån. Och så lägger man det så här. På bara dem. Ja, helt korrekt. De här har de ju målat så att de ska se gamla ut. Ser du det? Ja, de brukar inte, de är terrakottafärgade. Du ser, det finns som en lite Ja, men jag ljusare ser borta. här, titta. Ja, men precis, den där färg ska de ju ha. Nu ska vi kolla på sand, det är planen, för vi ska blanda bruk. Det här är ju inte det billigaste sättet att handla sand på, utan vi kommer köpa på lösvikt sen. Men det här är nu bara så vi kommer igång. Det här är vit naturell, det här är grå. Vi vill ju ha vit så vi kan färga själva. Vad är skillnaden då? Ja, okej, så det är till puts. För betong och bruk. Okej. För betong och bruk, då tar vi den.
Nej, vi tar den finaste. Det var någon som sa att man skulle ha den finaste. Så vi tar den finaste. Ja, det var någon på YouTube som sa det, så då tar vi det. Så. Då var vi klara. Bra jobbat. Merci. Putsen måste, eller bruket ska in och det ska tryckas in. Det får inte vara för löst, så det går att packa in det som blöt sand. Och då är den där lite mjuk. Och då är den här lite mjuk, för att om du annars så flyttar det bara på sig, då får du liksom inte in det hela vägen in. Så att den måste vara, det måste vara lite stadga i den. Och jag tyckte den här var lite väl svajig, men jag tror vi kör på det här bara. Ett sånt kit med murarslevar. Och sen en sån här grej. Taloche de maçon. Man lägger bruket på den för att sen därifrån trycka in det i väggen. Jag älskar att du har kollat på YouTube. Att vi ska Jag har göra kollat på det här. YouTube, jag kan det här nu. Jag är proffs. Ja. Du hittar inga handskar för att alla franska män har så små händer. Ja. Och du är enorm. Och jag hittar inga bra Skor. skor med så här stålhätta på. För att Det finns säljs inte till damer här. Nej. Nej. 999 va? Ja, 999 här med. Jag fick hjälp. Så det fanns en liten låda längst bak, längst in med storlek 10, men 11 finns inte. Definitivt inte 12. Han skrattade lite när jag sa 11. Ja, Färdigshoppade, klara. ja, nu är det klart. På vägen hem bestämde vi oss för att svänga förbi Rockbrunn för att kolla hur det har gått med översvämningen. Och Rockbrunn ligger ungefär 14 minuter från vårt hus och har en jättefin badplats där man kan bada i floden Orb. En supermysig by som är riktigt turistvänlig. Det är härligt att ha den så nära sig. Efter 5 dagar med regn så ser vi äntligen solen igen. Nu är allt på plats. Betongblandare, sand, kalk, inte vatten, men det hämtar vi i bäcken och nu kör vi. Här har det ju spruckit, ser man. Här är det liksom ett mellanrum också, så jag misstänker att hela den här delen är på väg att så här sticka. Nu har det ju hållit sig så här typ en vecka i alla fall, utan att det har blivit värre. Så att om vi har lite flyt nu så kan vi börja med det här hörnet och få det att bli stabilt. Och när det hörnet är okej, då kan vi börja liksom pilla och stabilisera upp resten också. Eleonora får ju inte vara nära här nu. Det är jätteviktigt. Vi behöver röja undan här och inte ha någonting framför. För att om det sticker så måste man kunna slänga sig åt sidan så man inte får sten på sig. För du vet, henne går bort därifrån. Gå bort. Den där stenen, den väger ju bergs 60 kilo eller någonting. Och en sån vill man inte få i knät. Så vi behöver blanda till vårt första bruk. Skulle vilja ha upp en bild av ungefär hur det såg ut innan. Men jag ser skillnad som inte har varit här. Ja, men du menar att det har börjat nu? Ja, det så där har det inte varit förut. Jag undrar om vi har vi fått vatten inkopplat? Är det där en huvudkran? Det tror jag att det var. Alltså jag tror att vi kanske har vatten. Det kom vatten här nu när jag vred. Antingen så ligger det vatten i systemet eller också. Och den går bort ditåt. Och då sitter det en luftning där. Antagligen för att man ska kunna ställa systemet tomt. Det finns ingen huvudavstängning. Den är ovanför en kontakt. Det var inte så bra. Men det finns ingen liksom huvudavstängning riktigt. Gud. Här är en huvudavstängning, men den är innan vattenmätaren. Alltså jag skulle nästan vilja ha en tång och bara prova lite här. Oj, ödlan! Akta, andra sidan. Ja, här är den. Här är en ödla. Titta. Oj! Här, titta. En liten gecko. Vad är det för liten hund vi har fått som kompis? Vi får passa på nu när det finns vatten att ta, gumman, för det är snart blir det torrt här igen. Och som Erik sa, han vet inte om det här är som det ska vara. Men man får liksom ge den en knuff åt det håll man vill att den ska snurra. Okej, efter timmar av YouTubande och goda råd från människor som kan det här så har vi listat ut att det vi kommer att behöva för att laga huset är hydrauliskt kalkbruk. Enligt samma gamla recept som liksom romarna använde för ett par tusen år sedan. Och till skillnad från puts som innehåller cement, alltså det som man gör betong av, det som är stenhårt, så innehåller det här bara, kallas för hydraulisk kalk och sand. Det är de 2 ingredienserna som finns.
När man blandar det här, när det härdar, så kommer det fortfarande vara rörligt och följa stenens rörelser. Det klarar också av att släppa och ta emot fukt så att inte någonting blir liksom kondensskadat. Så att för att huset ska kunna andas så behöver man använda det här. Och då blandar man det ungefär på en höft. 1/4 kalk och 3 delar, eller 1 del kalk och 3 delar sand. Brukar vara ganska lagom. Man kan också ha 4 delar sand, 2 delar sand, lite olika. Sen har vi en hårdhet på den här som är 3,5. Det finns 1, 2,5 och 3,5 vad jag har sett. 3,5 är den hårdare varianten. Och den är ganska lämplig när man ska bygga liksom struktur, som en vägg till exempel. Först torrblanda, sen i vatten. Och sen är det ungefär samma konsistens som när man tar typ sand och leker med på stranden. Så att man nästan kan krama en boll av det men att det ändå lite går sönder. Då är det ganska lagom att bygga med i väggarna. Jag räknar inte med att valvet kommer att se ut som det gjorde från början. Jag lite skiter i det. Ja. Och det är säkert jättedumt för det är ett medeltida valv och bla bla bla. Just nu så känns det här som en väldigt lång väg fram till att vi ska bo här. Ja, just nu känns det som att det är en lång väg fram till att vi ska bo här. Det är också lite ovant allting. Det tar ju lite tid att förstå och komma igång och fatta. Och då känns allting extra långt. En gång i tiden var det ju en lång väg fram till att göra en slät ring för oss också. Om du minns. Vilket är väldigt roligt. Ja. Då behöver jag mer bruk faktiskt. Då tycker jag vi blandar en rejäl laddning den här gången. We're moving on to friends. Wrong turns, cheap wine, laughter on the stairs. Dust on our shoes, dreams everywhere. Full We hit nu. fail, we fix, we try, we rise. We're headed south tonight, chasing a little more sun, more light. New street, new door, new chance. Ska Bjeffe upp nu? Jag tänkte åtminstone provlyfta den och se. Jag tror att den där, Men alltså det där är ju den ser ut att passa in exakt här. Ja, men vi har ju en massa stockar. Du kan ju liksom så här spjärna emot med dem. Det är ju ologiskt att hålla på att bygga så här när det ska ta slut där. Ja, det är därför jag rasar från första början. Ja, men exakt. May crack, but we don't break. We build again. Får jag micken? Och nu stack Herregud. hela väggen precis här. Vad fan gör vi? Alltså vet du älskling, vi ringer till Arne. Det är den enda vi känner som har någon koll på någonting av det här vi håller på med. Ja. Hur många timmars jobb har vi lagt på det här nu? Många. Mm. Alltså det enda jag är bara orolig att resten rasar in. Att vi får ett problem uppåt i huset. Att det är liksom en bärande vägg som är på väg in. Du ser att det är svart där det har rasat. Ja, det jag är vet. rökgaserna som Elinor, har... gå ut härifrån. Det är jättedammigt. Det är rökgaserna som har gjort det här. Arne, jag är Ring kvar Arne. här. Ni går hem, jag ringer Arne. Vi pratar med Arne då. Bra, puss. Ja, puss. Hallå? Hej Arne, det här är Daniel. Ja, hej. Hej, hur är läget? Jo, jag är i Sverige. Ja, nu har jag fått lite hjälp här med att låna dels en lång regel och sen stämp så vi kan stadga upp den här väggen så den inte rasar mer. Murar-Arne säger att han är tillbaka i Frankrike den 5 januari. Det är någon som har plockat bort en del av det här valvet sedan tidigare. Och det var inte så bra.
Ja, nu är Magnus här och hjälper till lite. Räddaren i nöden. Lite stamp. Ja, så vi ska upp med en skruvstamp här så att vi får det här att inte rasa in mer. Inte det ser så farligt ut i alla fall. Nej, jag trodde det var värre när du ringde. Ja, Du det där. inte fick någonting på dig, det är det viktigaste. Ja, Det är verkligen. bara en vägg. Jag tror det blir jättebra. Det tror jag också. Lite pyssel bara. Alltså jag har sällskap av den här lilla voven fortfarande. Klockan är, jag vet inte, 7, 8, någonting sånt. Och han vill inte gå hem. Så här ser det ut nu. Jag har fått upp en stämp här som håller emot i alla fall den delen där. Att jag ska försöka få fram en till stämp så jag kan stabilisera upp resten av den här väggen. Ska vi se hur det har gått med huset i natt, om det har rasat ihop mer. Jag ska också stötta upp lite mer idag och sen fortsätta riva ytterligare lite till. Men inte på samma ställe givetvis. Där river ju huset sig själv. Och som ni ser så är det ju ingen idé att hålla på att tvätta emellan här. Jag vet inte om det syns hur mycket det dammar, men det är ruskigt mycket damm. Och det har ju såklart rasat lite mer. Så att vi behöver stabilisera upp det här bättre på något sätt. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra, men ja, på något sätt så får vi försöka lösa det. Den delen där har rasat ner under natten. Jag tror att det är bra att vi stöttar upp här i alla fall. Och sen en annan sak, man kan ju se lite att det bär iväg. Där har ni en spricka i en sten. Och där är en spricka i en sten. Så det här indikerar ju på att någonting håller på att skiftar. Valvet bär ju liksom belastningen uppåt. Och när valvet börjar sticka iväg åt det här hållet, då tappar den fästet neråt här. Härifrån borde ju valvet vara stabilt, tänker jag. Eftersom kraften trycker neråt åt den sidan. Så det är på den här sidan jag behöver vara orolig. Så jag tänkte att jag sätter en planka här och på något sätt stöttar upp så att den inte liksom kan sticka iväg. Här är det som Paula fogade om igår. Och det har börjat bli hårt. Så det är en bra början i alla fall. Det är någonting som stöttar upp. Men här ser man att här har det släppt lite mer. Och spruckit från det som Paula satte igår. Så det är ju på väg isär här. Så jag ska lösa det här på något sätt under dagen. Som ni förstår så sitter putsen alltså så löst efter alla år att det går att blåsa bort den med tryckluft. Ja, nu har jag fått dit en trästötta i alla fall. Och den borde åtminstone hjälpa valvstenen där nere att inte sticka iväg mer. Alltså vi är ute på halis. Tunn is, såklart. Men det här är också en del av charmen med att göra det själv. För man lär sig så extremt mycket. Hade vi tagit hit någon som hade putsat igen det, för det första hade vi inte vetat vad de hade gjort. De hade antagligen bara putsat nytt på utsidan och så hade de varit nöjda med det. Och sen hade väggen kanske stuckit iväg om ett år eller 5 år. Nu vet vi att väggen är skit, så nu får vi fixa i ordning väggen så att den blir bra igen. Men vi hade aldrig lärt oss det här heller, hur man gör, om vi inte hade gjort det själva. Så det här är liksom en del av hela risken med att göra sånt här själv. Anledningen till att den här väggen är dålig, den är svart här kan ni se. Jag tror jag har tjatat om det 100 gånger. Men det är alltså, och där uppe ser man också ett alldeles kolsvart där. Och det är för att här bakom är det en skorsten. Och den skorstenen har läckt ut. Och ni kan se här, det är helt kolsvart på stenarna. Bakom det som har ramlat ut. Det är alltså så att det är rökgaserna som är sura som har ätit upp putsen som är basisk. Så att den är liksom helt söndersmulad. Här vet jag att det är en försvagad del. För här har rökgaserna gått sedan tidigare. Det var alldeles svarta förut. Nu har vi pillat ur det mesta. Jag kommer att stabilisera upp den här delen. Och sen jobba mig utifrån den, för den är sämst. Och jobba mig ner mot valvet. Och sen så småningom ta mig över dit bort. Och stabilisera upp det här. Och sen så får vi bygga upp den här delen som har rasat igen. Exakt hur det här görs på bästa sätt har jag inte en aning om. Men vi tar det längs med vägen. Close your eyes
eyes, take a breath and let it flow. Leave the worries, let the sunlight glow. Every step brings me closer, I know. I found a place where my heart feels whole. Golden skies, painting up my day. Music in the air, it carries me away. Laughter's easy, love is in my face. Every corner, here's my happy place. This is my happy place, my sweet escape, where the world slows down and I feel safe. Colors brighter, love's in the air. I close my eyes and I'm all ready. This is my happy place, it's mine to keep, a little paradise when I need peace. No matter where I go, I'll always chase the light I find in my happy place. Ja, herregud. Det går ju inte direkt spikrakt framåt med renoveringen. Vi har räknat ut att vi har ungefär 6 veckor på oss, alltså aktiv arbetstid, innan vi måste kunna flytta in i huset. Och det beror på att vi kommer att åka till Sverige och ställa ut på ett antal bröllopsmässor. Så att vi liksom måste smita iväg från renoveringen lite grann för att jobba. Och just nu när jag lägger upp det här så är det 50 cm snö hemma. Och vi har 4 grader här. Blå himmel, strålande sol. Vi lider lite för det är faktiskt kallt. Men vi ångrar ju verkligen inte att vi är här nere. Tack till dig som har tittat på det här avsnittet. Och gilla, prenumerera. Dela det gärna vidare till folk som du känner som skulle vilja se det. Det betyder enormt mycket för oss. Och kommentera. Kommentera med vad du skulle vilja se i nästa avsnitt. Och så ses vi igen om ett litet tag. Förhoppningsvis med lite mer av huset fixat.